Hej och välkomna till The Real och Valpskott spelar Minecraft här. Säg hej The Real. Hej The Real. Ja, det är alltså den här min mustaschprydda glasögonorm till kompis. Det är skägg om jag får be. Det är skägg om han får be. Och han får be hur mycket han vill, men inte det här. Men vi kan ju bygga en kyrka sen. Och Helga Mammon som i köpcentret bor. Ja. Ja. Hur som helst, ja, vi har typ kastat oss in i den här världen igen utan ha någon riktig plan för, ja, vi ska väl bygga klart det här. Och, ja, typ. Ja, helt klart. Och jag tänkte att, ja, nu har inte jag druckit vin så jag är inte lika pratig. Och jag sov ju 3 timmar i natt också. Så att jag är lite trött där. Och jag har redan full uppsättning. Vill du ha en järnhacka så säg till. Mm, jag har det. Okay. Men nu ska vi se. Jag tror att jag har fel. Jag kollar inte mina inställningar. Så att jag tror att det där vart presentationen för dina tittare. Okej, okay, ja. Och jag kommer snart tillbaka med min egen presentation, märker jag. Ja, jag går ut och hugger lite trä så länge. Ja. Men vänta ett tag. Oj, oj, oj. Vad är det, katastrofen? Nej, jag ska... Att jag har lärm. Jag ska sätta mig typ offline på Skype. Nu skickar jag så här... vänskapsförfrågan som alla mina tittare fick höra nu jättehögt. Ja, man gör sig offline där uppe. Do online. Not disturb eller away eller invisible. Osynlig väljer jag. Invisible måste bli bra, ja. Ja. Sådär då. Där. Det var någon Linus som ville lägga till mig. Jag vet inte vem det. Jag vet inte, alltså, det är just det här med att främlingar håller på att lägga till den på Skype. Det är ogillas, kan jag tala om. Mm. Så. Nu ska vi se. Nu får dina tittare ursäkta. Ja. Hej, Deril här. Deril och Valpskott igång igen och spelar lite Minecraft. Valpskott är ute och letar trä. Och jag har en liten idé för vad jag kanske ska ta och göra i det här avsnittet. Ja, Valpskott. Ja, du kan säga hej, Valpskott. Ja, hej, hej. Ja, här är jag. Han var så tyst. Nej, ja. Se igång. Ja, nu pratar vi inte med varandra i tredje person längre. Utan nu är det jag, Valpskott, och ni hänger med. Jo, jag funderade på ett mission för min egen del i alla fall. Ja. Som jag sa. Försöka gräva mig ner till en och hitta en dungeon och göra kakor i det här. Ja, men vill jag visa hur man gör. Inte för jag vet själv. Ja, men jag har gjort det en gång. Du har det? Mm. Ja. Så du kan själva receptet? Yes. Är det några markplansförberedelser? Behöver man någon... Behöver man mjöl eller sånt där? Vad heter det? Nej, havre. Ja, havre. Så att du kan göra ett litet trädgårdsland eller någonting. Mm. Socker har vi ju. Behöver man inte det, eller? Nej, det behöver man inte. Kass. Det är LCHF-kakor. Ja, det är det. Ja, förutom havret, men ja. Jo, det är inte så inte så farligt, du vet. Nej. Jag gör typ en träraka då. Eller ska jag ödsla något? Kommer vi? Nej. Men träraka, då kommer du ju kunna typ set position och grejer. Ja, har du massa tok? Nej. Nej, nej, nej. Men jag gör en järnraka ifall vi känner att kokifrossa kan vara. Ja, alltså, för jag tror att järnrakan ger mer frön så att man behöver inte plöja upp lika mycket för att få utdelning. Så att. Ja, vi provar. Ja, just det. Vi hade lite staket tror jag. Så att det inte, ja, 17. Ja, alltså ett litet mål vi kan ha först i början nu, det är att jag tänkte sätta upp belysning runt omkring här så att typ så att det inte spanar massa monster i närheten så man kan arbeta ostört och hus inte blir attackerat stup i kvart. Kan man sätta upp staket och att creepers då inte kommer
in till huset. Så att ja. I värsta fall så pajas lite staket liksom. Jo, precis. Så gjorde jag på servern faktiskt. Mm. Det känns ju ganska trevligt, ska jag säga. Men jag gör ett litet land. Man behöver inte så mycket, va? Nej. Det räcker med lite grann bara. Jo, jo. Nu ska vi se, man måste ha vatten i en. Nu försvann du. Jaha. Nej. Eller ja, du bara sluta prata mitt i mening. Hur det? Ja, bara, man måste ha vatten i en knyp. Ja, jag kanske var tyst. Jo, men måste man, är det inte bra att ha det, eller? Ja, jo, alltså när man gör sådana, ja. Ja, för jag har ju planterat massa vatten runt vårt hus. Då kanske jag ska göra själva... Hur ska jag göra? Ska jag dra ut och göra vatten runt landet, eller vad tycker du? Jag vet inte. Nej. Hur du ska göra... Säger du vet inte hur jag ska göra. Jag säger jag vet inte hur jag ska göra. Jag håller på att göra facklor nu i alla fall, så att vi inte ska stryka med under den bittra natten. Den bittra natten. Som var bitter. Mm. Och just det, nu när jag kollar igenom så här videos. Ja, vi hade facklor också. Så att nu har vi flera. Eller jag och flera, för nu sitter jag på tommar och på. Där hade vi en också, ligger den där, ja. Ja, jag börjar gå ut och belysa området. Jag har blivit expert på det när jag spelar på Vanilla-servern. För jag hade så här roliga expeditioner. Eller en lång jävla expedition. Som var jättekul. Vad var det där då? Det är bra att... Ja, men det var fan, sluta. Ge fan! Det är en creeper som jag inte ens såg. Åh, herregud. Ja, jag kör en 64 lite här och där också. Så får vi väl så här, styra upp det lite snyggare sen kanske, eller? Belysning? Ja. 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 Åh, jag var så saplings. Jag försöker göra så här så att det är... typ jämn belysning överallt. Mm. Så det är inte så här jättesnyggt liksom, men nej. Känner att kött is the shit. Så, jag tror jag har. Det här i alla fall oj ett knep för att bli av med diverse. Ja, men det värsta du säger. Ja, jag har varit attackerad utav en spindel där. Så att, nej, men för att bli av med diverse spanande fiender. Mm. Och kött sa du. Och jag bör också ha kött. Ta en köttmacka där. Ska jag visa mina kära tittare som inte har sett det förut. Om man tar en blomma, stoppar upp i kraftrutan, så får man röd färg. Och då kan man färga får. Bara högerklickar så går det åt en färg. Så blir det såna här fina jultomtefår. Och om man tar sin rakkniv och skär av, så får man röd ull. Jag tror jag bara fick en den här gången. Men man kan ju få tre stycken röda ull till exempel. Så, det var dagens lilla tutorial. Inlägg. Sektion, ja. En så. Inflikning. Ja, ja. Yeah. Det är så här kul, man, ja, det var någonting jag skulle säga förut. När jag kollar på de här videorna nu som jag spelar in. Mm. Att ja, alltså creepers, ja. Vissa saker alltså jag är verkligen, eller ja, både du och jag är blindstyren, men för vi var ju den på där jakt. Vargen. Ja. Ja, den var skälld. Men sen så har jag sett så här video där, eller ja, i ett annat klipp. När jag precis dött och sen kommer jag tillbaka till ja, dit borta vid span där. Sen bara, ja, jag har inget trä liksom. Så här, då ligger det så här 19 stycken träplankor.
i kistan liksom. Jag bara kollar i nu länge som helst utan att märka liksom. Ja, men det är, ja, det är det intressanta med att spela in. Man ser vilket blinst. Du, har du på rak arm en aning om vart man hittar dungeons, på vilket djup man hittar dem bäst eller så? Om det finns någon? Nej, jag tror att de är utspridda ganska. Det, okay. Mm. Eller ja, du menar såna spån. Ja. Alltså ett tips skulle vara i såna fall vara att kolla på stränder, för det brukar ju liksom vara kollapsat då. Då är det ju liksom. Jaha, du tänker så. Då blir det ganska lätt att hitta. Men då, ja, jag tror att man måste kolla igenom en del stränder. Ja, det är lika svårt det. Ja. Man måste kolla igenom en del stränder för att komma fram till något sånt. Precis. Nej, jag gör ett gruvschakt. Får se om jag kommer ner ända till bedrock. Och just, jag läste något skämt. Det var någon som skrev på servern. Angående eller, ja. Ja, men det var typ ja, alltså vanilla längest förut. Ja. Mm. Mm. När vanillasurven var uppe. Ja. Vad var det man hade skrivit då? Det var typ som att en creeper sa där bara, "Nice house you got there. It would be sad if something something." Ja, så här, something happened to you. Någonting. Ja, det var humor. Ja, humor. Säger han och skrattar inte. Bara konstaterar. Men är det du som håller på plaskar eller? Nej, det är inte jag. Nej, ja. En creeper och en pillboggekill. Oj då. Nej, jag gräver mig djupt ner i djupsens djup. Oj, det var något som lätt. Ja, du har påbörjat den där utan oss. Ja, det är bara att komma ner. Jag håller på och gräver till bedrock. Det är väl inte så intressant att göra, bara två. Nej. Men här sätter jag en extra. Jag tänkte, ja, här sätter jag en extra fackla. Så jag kommer ihåg att jag hörde ljud härifrån. Ja. Jo, men det är i och för sig. Jo, men det var inte så dumt. Jag gör det så. Jag trodde att jag var dummare än vad jag var. För jag tänkte så här att, men det är ju bara att gå tillbaka. När man går upp sen igen så hör man ju vart ljuden kommer. Men de kan ju faktiskt flytta sig. Ja, ja. Jag tänker att när man hör såna här monsterljud, då är det ju naturliga grottor. Och de flesta gångerna, tror jag, som jag har hittat såna här monsterspån grottor, eller vad heter det? Dungeons, så har det varit genom att jag spatserar i naturliga grottor först. Ja. Jag måste belysa lite här nere också, känner jag, för att det är väl här de spanas nu. Här nere, alltså är det stranden där på? Ja, precis. Jag talar enbart till mina tittare. Dina, ja, tittare, de, jag får gissa mig till när jag kollar på dina videoklipp. Ja, precis. Jag har två stycken orange creeper och vi tar lite kött där och ja, det har ju kommit många kommentarer på våra klipp, men det är väl ingen som riktigt har sagt vad de tycker att vi ska göra, mer än fortsätta. Ja, ja, precis. Det är det någon som känner att jo, men jag är modig nog att komma med ett förslag. Kom med ett förslag. Sen om vi beaktar det, är inte så säkert alla gånger. Förslag mottagits. Ska vi ha trätak här först? Men stängde inte jag dörr? Det var faktiskt någon som hade skrivit att de tyckte att vi skulle ha glastak. Ja, överallt. Ja. Så ja, det är bra att vi har det. Då ska vi ha det. Men du, den här vallgraven kanske inte den bästa. För att nu är det så här fiender utanför. De dör ju inte för att de brinner ju inte upp. Ah, de fastnar i. Ja, nej, men du får ta bort den. Eller ja, alternativt flytta ut den lite så att den inte direkt in till huset. Ja, ah, men sätter vi staket istället så behövs det ju inte. Nej. Det var ju mer nödlösning i förra gången.
Yes, yes. Dåligt med kol på de här domänerna. Jag har redan gjort slut på facklarna som jag hade. Jag har 6 stycken kvar. Ja, jag har inte heller så mycket. Åh! Oh. Hör ni vad jag hör? En slime-kille. Åh, oh, jag har inte sett... Eller jag har sett på YouTube, men inte sett alls själv på spelet. Vi ser om jag kan lokalisera den. Där borta måste jag vara. Där är mitten. Stereo-mitten. Men kan de skada en och sånt? Jag tror det. Åh, lupis och grejer. Ja, men det här var en jättebra ingång. Jag har hittat en ingång här. Fast jag behöver lite mer kött på benen. Ja, det är våran kompis. Vi tar det här. Men du, den här trappan som du har gjort här, liksom, hur tänkte du då? Det hade väl inget annat för mig. Nej, okej. Du får bygga om allt som jag har gjort. Du behöver inte känna. Känner mig tvingad att leva i din undermåliga designade värld. Nej. Precis. Vi har nej, lite inte. Behöver vi en redstone eller ska jag skita det? Nej, skit i det tills vidare. Det känns som ju extremt oviktigt igen. Ja, det blir så här mer roligare projekt senare som man kan ta hand om, ta tag i. Vart är min kompis? Sugar eggs. Ja, men det var ju mat jag skulle ha. Det har vi. Åh, jag hittade kol i grevens tid. Sista facklan satt ut så hittade jag kol. Åh, oh, där var han. Åh, oh, vad rädd jag blev. Hej kompis. Vadå, är det en slem kille? Vadå, är han här nere eller? Ja. Är du på väg ner eller? Ja, nu är jag på väg ner. Är han långt ifrån? Jag gick precis ner för trappen liksom. Du får guida mig också. Jaha, du har byggt en trappa ner. Han kommer hoppa i lavan. Nej. Hör du, stanna. Bygg för lavan. Ja, det kan jag göra. Är den här spiraltrappen du har byggt? Ja. Precis. Hör du killen, han puttar mig i lavan. Ramlade du i lavan? Ja, nu ser jag det. Nej, nu dog jag i lavan. Jaha, där har bara för... Ja, men han skadade ju inte. Nej, men han puttade mig. Ja, jo, precis. Ja, nu fick du se en i alla fall. Alla mina kol. Nu skadade han mig. Ja. Vad fan? Men han gör ju ingen stor skada, så det är ingen fara. Men... Nej, jag behöver i alla fall i lavan. Vi ser. Nu har ingenting med mig ner. Men alltså nu. Han är aggressiv. Vart var ingången? Ingången? Men han följer efter mig nu. Ja. Det var kol i alla fall. Ja, hittade den nu. Ja, du hade hackat men inte tagit upp. Oj, hej kompis. Nej, det var ju bara bra. Nu tar jag sönder den här. Ja, jag menar inte kan vi inte på något. Kom och titta. Ja, men jag har sett den. Ja, men kom och titta. Ja, det kommer en till här. Ja, och det är blir massa små när man tar sönder dem. Jaha. Ja, men då. Eller prova att ta sönder den där killen. Han dog. De bara kicklas, de gör inte alls skada. Nej, men ja, jag har slut på käk nu så att. Så där, nu fick jag slem bollar när jag tog sönder. Bra, det är schampo faktiskt. Man kan sluta hår. Är det det? Nej. Det jag. Ja, jag ljög för dig. Jag är en lurifax. Nej, vet du det? Vi använde det på servern på vårt äventyr. Så var det, stannade vi till. Vi hade en sån här campingtrip. Så, och då skulle vi bada lite grann. Mm. Gjorde metspön och allt möjligt. Så vi var ett helt gäng på typ ja, säkert 10 personer nästan så, som gick omkring och slog sig följe. Ja. Mm. Jag hittade lite av mina grejer, det var ju skönt. Så jag har lite trä här om du behöver till kol. Du hackar upp kol va? Ja. Kanske vi kan göra faxlor. Ja, det behöver vi göra. Men jag har ju, vet du det, jag har trä. Ja, men jag har inte det.
Eller hörde jag säga, jag har det. Sa du inte att du hade det alldeles nyss? Jo. Ja. Men skit, jag gjorde pinna av allt. Jag skulle ha gjort en workbench. Nej, jag får gå upp ändå. Men alltså, vart spanade du? Spanade du i huset här? Ja. Det gjorde jag. Ja, fan, då funkar det där. Men att... Eller vart respawnar jag? Det får vi titta på videon, jag minns faktiskt inte. Ja, men du kan inte, alltså du lär väl minnas som du spanade borta vid huset där borta och tog en båt över hit. Nej, men det var uppe vid sängen. Ja, visst var det uppe vid sängen och så gick jag bara raka vägen ner sen. Ja, och så var det. Herregud vad jag minns. Jag tog inte en båt i alla fall. Jag har gått vilse nu i dina katakomber. Mm. Se. Eller ja, det lär ju vara här borta. Ja. Jag ska upp och göra verktyg. Men du kan gärna spatsera de där katakomberna. Mm-hmm. Se om du hittar någon grotta. Ja, nej, men jag ska väl grilla på lite. Ja, har vi mer mat? Och med vi så menar jag ja. Mm. Nej, du har full hälsa nu va? Ja, i princip. Då äter jag den där. Ja, det finns. Och jag är uppe nu. Ja, du, titta, där är du. Jag trodde du var nere och var vilse. Jaha, nej, jag hittar upp till slut. Vad ska vi med slemmet till då? Det kan man inte göra någonting med, va? Nej, jag vet inte, alltså det är... Vad var det? Det var någon som sa att det var useless eller någonting med useless. Jag tror det. Jag tror det är det. Så. Jag ska göra en pilbåg. Mm, jag förlorade din. Jaha, vill du ha... Jag har... Nej, jag hackar lite trä. Ska jag göra. Men ta. Ja, vi har en sträng. Övers, eller vi har alltså... Fyra, men får se. Det är så här. Ja, men gör du din pilbåge. Se om du bryr dig. Ja, nej. Det lät som du var så här. Ångest, konflikt. Ska jag ta tre nu så blir det bara en kvar. Ja, så var det faktiskt. Mm. Lite ångest. Du är så empatisk. Ja, visst är jag. Mm. Det är väl ett av mina mest karaktäristiska personlighetsdragen. Ja. Det är oftast man blandar ihop liksom valpskott när man ska säga empatisk. Ja. Säger man fel. Och där hade jag loggar och loggar lägger vi där. Ja, vi bygger på. Oj, sådär. Så var den där jag hade bommat förut. Så där, nu är träramen runt huset klart. Det känns lite, ja, nu när man inte är så förfriskad av alkohol så känns det som att man får saker gjorda. Ja, lite mer. Det var mycket tjat i första avsnitterna. Ja, alltså, ja, jag kan så här, nu i efterhand be om ursäkt liksom, för typ långt utlägg om Köpings pizzerier och Fikärborg. Vad sa du? Nej, det tänker inte jag göra så här. Nej, okej. Okay. Jag ber om ursäkt. Jag ångrar ingenting. Nej. Nej, men då är jag som skötte det snacket. Ja, okej okay då. Jag tar på mig allt ansvar. Mm. Och då... Har du publicerat utlägget om Friskman då? Nej, alltså... Ja, när vi publicerar det här så har du gjort det. Ja, men jag har inte fällt in någon bild på honom. Jag bara kände så här, vad fan, alltså, det är ju typ timmar med material liksom, så här, och jag vill bara slänga ihop det och lägga ut det liksom, så att det kommer ut. Så, ja. Så där, bara kolla igenom allting. Så, ja. Men jag sa ju där även i videon att jag kanske får göra en så här tilläggsvideo med allting jag har lovat. Kanske ska jag göra en Broken Spirits musikvideo eller något. Ja, kanske det. Ja, just det. Vi hade kol nu. Nu börjar det bli kväll. Nu har jag ju varit... Som sagt, jag ber om ursäkt om ni tycker att det laggar lite dålig framerate här. Jag vet inte riktigt.
Vad det beror på. Gav du mig kol? Nej. Inte med flit. Nej, men är du inne? Nej, du är inte ens där. Du är där. Nej, nej, jag bara fick. Ja, nej, det var jag gjorde fackla och sen lämnade jag kol på arbetsbänken som ploppar upp bakom mig. Okej. Okay. Så lär det ha varit. Ja, det var allt för det här avsnittet. Vi ses i nästa. Jaha. Hej då. Hej då. Hej då. Det blir lite så här bakom kulisserna för dina tittare. Ja, precis. Rickard, han är ju sån här som avrundar efter visst antal minuter. Jag vill ha olika klipp för varje klipp jag lägger upp så jag slipper sitta och klippa isär dem. Ja. Så är jag. Och så merchar jag med introt. Så nu har jag tagit tillbaka mitt intro igen. Ja, ja, ja. Så där ska vi ta. Och en iron pickaxe. Får jag snon eller? Vad sa du? En iron pickaxe. Ja, det var så. Den är din. Jag gjorde den i början av det här avsnittet. Och sen insåg jag att jag ska göra full uppsättning med verktyg. Sen upptäckte jag att jag hade redan full uppsättning av verktyg. Så att Vad trevligt för mig. Då lämnar jag den där till vårat befogande. Det är lite lag. Men ja. Lag. Lag eller frame rate kör. Ja. Så kan det vara. Hej och välkommen till ytterligare ett avsnitt av Derrel och Valpskott spelar Minecraft. Vi fortsätter med kakmission, känner jag. Jag ska ner i grottan. Ja, ja. Ska se hur mycket trä. 8 är det för att göra en workbench. Va? Då tar jag och bygger mig en workbench och slänger 8. In 61. Damn, det är väl 4 för en fyra för en workbench. Ja, jag tar med mig 8. 4 plank. Så nu ligger 61 stammar om du behöver i kistan bredvid workbenchen här uppe. Ja. Glaset tog jag. Jag drar. Stick. Gör bara det. Men just det, jag har 4. Det är kol nu som jag behöver helt enkelt. Och du tog den lilla kolkällan som fanns. Nej, men alltså jag har ju bränt nytt kol och sådär. Har du bränt kol? Ja, alltså jag är inte bränt kol. Eller men gjort, skapat kol. Eller? Ja. Så jag har, vill du ha? Nej, nu är jag långt nere redan. Ja. Jag letar kol. Det ska ju funka det också i det här spelet. Ja, det ska gå. Oj. Nämen. Vad? Åh nej, en creeper. Vad var det? Vart hamnade jag någonstans? Hade du byggt igen? Nej, men jag gick också vils. Ja, konstigt. Kom en creeper helt sonika liksom. Ska vi göra lite mer staket, tänkte jag. Ja, du får gärna ta. Oh, där var en sån också. Och sån där. Ja, vad heter det? Zombie. Stambi. Känns inte helt safe här. Bäcksvart. Åh, med massa kol. Vilket jag hjärtar. Du hjärtar kol. Det är mer slem också. Undrar om de har ökat slemspån. Slime. Man kan ju så här, man kan ju. Men jag skulle vilja ha en sån där som är husdjur, så det skulle vara kul om vi kunde få upp en. Oj, få den att studsa upp. Ja, fast som kanske typ dör sen och just ja, för ja, varje skulle du kunna skaffa också, eller 5. Det var det ju också. Men det ser ut som att det är fritt att gå ut nu faktiskt. Ta i trä. Jag har 6 stycken pilar. Det är en massa god saker. Så lägg ifrån oss fjädrar. Men alltså, som sagt, dödade du? Nej, du såg en men dödade den inte, eller? En till?
En slime? Ja. Ja, men den dödade. Du gjorde det, ja. Fast den, det var inga så små slimes utan. Nej, okej. För nu hör jag en till. Så det är alltså tre stycken på kort tid här. Ja. Så vanliga har de inte varit tidigare. Men nu har det ju... Men det kanske är en sån här spawner, slime spawner eller någonting i närheten. Ja, det vore ju ascoolt. Ja. Men jo, för att det är ju en ny version nu för alla våra kära tittare. Kära för att vi älskar er. Tittare för att ni... Kolla på! Ja, precis. jo, det är ju 1.4 underscore 01. Alltså typ en liten uppdatering. På 1.4. Nej, va? Det är möjligt. Det jag tror att de håller på med mest, det är ju det här med achievements och sånt. Det ska ju byggas in. Så det är väl det kanske framförallt. Men de kanske har ökat. 1.4 kanske de ökar antalet slime som spånas. Du brukar pendla mellan att säga spån och span. Gör jag? Mm. Jaha. Har du inte tänkt på det? Nej, det har jag inte gjort faktiskt. Alla tittare som inte prenumererar på den här kanalen, om ni har tänkt på det, tryck på prenumerera nu. Nej. Nej, den var dålig. Den gick inte. Den gubben gick inte. Nej. Nej, men det har jag tänkt på, förstår du. Jag säger spån och det låter som det svenska ordet spån. Ja, spån, ja. Såg spån. Ja. Jag såg spån. Så där, nu känns det som jag har tillräckligt mycket kol för att klara av att... Jag vill hitta den här rackarns. Slimaren. Jag bygger om din trapp nu lite grann. Mm, ta bort eller gör om och gör rätt. Du får göra som du vill. Om du håller käften och sitter still. Vilken timing. Det var en stor gråta. Bum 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 bum. Just ja, nu när det finns flera half-step tror jag att man kan kombinera. Det har jag aldrig sett någon försökt. Hur gör jag så att göra double-step med olika, eller vad menar du? Ja, precis. Ha en sandstone och en cleanstone eller någonting.